Fliegen hielt Tundra tre, tog nio år. Utrymningsplanen gond, tog tio år. Själv var jag med i åttonde guldåldern. Vi alternerade med andra rymdskepp, med Nares kamp om Gondom och Gratil. På fem år tog vi bort 3 miljoner förskrämda människor till den nya stjärnan. Människornas minnena som ömma sår. Mest minnesbilderna från startområdet. Med samma bilda scener varje gång. Då gråt och tandagnisslan munter blandas med gröna rymdkadetters glada sång. Att färdas till tundreklotets rike för att härdas. Men andra går till Venus träskens stränder. På båda hållen vet man vad som händer. I mörka gruvor innestängd folkslag som brukas och förbrukas likt föremål till dess de avsorterade drivs bort till kamrarna vid Ygol. Ofattbar är denna grymhet. I bilder inte tänkbar att beskriva. Med kalla yrkesbödlar dagligen i tjänst, vid lås, vid kranar och kontakter. Och glasförsedda tittkanaler inåt kamrarna, i vilkas ytterväggar dödsbekänningen med blinkningen fördröjd och oberörd, med kalla djävulsögon blickar in och följer det innestängdas kamp mot väggens stenar. Rike var ju aldrig av den världen och blev det mindre medan åren gick. Och det som kunde gjorde himmelsfärden med kroppen först, om en ej skönen fick. Det blygt försagda och det djupt försynta blev ofta kvar i gamla giftig dal och for på annat sätt till himmelriket. Det trädde aldrig in i Mimas sal. Om sådan kan som rymdmatros jag vittna, som svävat nu i vart 30 år emellan jordens boll och tundreflinten. Ett sådant yrke sätter sina spår. Man får med tiden något att berätta som inte bara hänger i det blå. Mitt hjärta fylles. Jag
Tick-tock, tick-tock, tick-tock.
Yeah.
Mykenøye, lykke til! Thank you.
beretta vai a hurt un glas, o dos cane forstò. I varie glas som står tillräckligt länge obrött, förflyttas glaset blåsa efterhand, oändligt sakta mot en annan punkt i glaset grått. Och efter tusen år har blåsan gjort en resa i sitt glas. På samma sätt i en oändlig rymd, där svalg av ljusårs djup sin välling slår, kring blåsan han i hara där hon går. Ty fast den farten som hon gör är stor och mycket högre än en snabb planet, är hennes hastighet med rymd mot sed, och pricken svarande mot den vi vet, att blåsan gör i denna skål av glas. Som sker, och att en tröst som denna mima ger är glimtar av den sanna tröstens ljus som söker oss i rymdens ödehus. Thank you.
Thank you.
O talad den döve som var stum. Men då det sagt att stenar skulle ropa, så talad det döda i en sten. Han ropade ur stenen: kan ni höra? Han ropade ur stenen: hör ni inte? Jag kommer ifrån staden Doris. Vem kunde skildra det? Jag nämner bara en detalj. Jag såg med nacken. Hela huvudet skå.
Schwellen. Bliebe Töger, som Länder es sütt über Sprengningsgrenzen. Lüfte so vor Bord, die Blin vertröstern und döden sömn. Men, det blev ingen sömn. Och just i detta liknar han den döve. Och då det sagt att stenar skulle ropa, så ropar han ur stenar med den döve. Så ropar de ur stenar med varandra. Så ropar de ur stenar med Cassandra. Det sista ord som Doris sände var en hälsning från en som nämnde sig den söndersprängde. Sin ombra. Verker ni eller den stackars Doris spökeri, eller ett bud om nya bättre världar? Nej, jag får tvärtom rapportera att min man just har dött av sorg. Hon bad mig säga ledningen att hon sen någon tid var lika samvetsöm som stenarna. Hon hade hört dem ropa på stenars vis i Doris fjärran mal. Hon hade sett granitens vita gråt när sten och malm förgasas till ett dis. Hon hade rörts av dessa stenars kval, förmörkad i sitt sällverk av den hårdhet som människan visar i sin ondskas tid, kom hon som länge väntat var därhen, att hon på Mimors sätt till slut bröt ner. Nu vill hon i tingets namn ha frid. Nu
vil hun ei føre visa mer. Trots all sin klarsyn såg hun ingen frälsning för dem som burats in i ondskans borg. Som befläckar skärmen med egna tankar hindrat bildens flöde och smutsat tröstens flod med egna drömmar och grumlat mimans strålkraft rymdens drömmar. Ni har här också rätt och lag. Må sen bara två resa en hade skänt. Så finns här då asylrum, och ni kondemneras på oviss tid till lägsta källarhallen, dit annars bara våldsmän deporteras. Och där mellan fyra kretsmagnetistiken om en upprorsman blev ganska liten. Thank you.
Hey!
Spiegel bilden. Thank you.
Sto stura insatsi col donderlera e via serans önskanna bli grav satt i redningskanna vilken nu skall skjutas i riktning rigel. Thank you.
Der vor sista natt i mima sal Jag efter jag brast sönder och försvann Spelar slut Jag återgav med sändbudets rätt Från tid till tid Vårt öde speglat I galaxens hav I vår stora sarkofag